Ja, allt fler föräldrar söker vård, faktiskt läkarhjälp för barn, deras barn som har problem att äta. Ibland kan det vara stora problem, ibland mindre problem. Ni ska få höra om en om Vilja som är två som sondmatas lite senare i programmet. Men vi börjar med när det inte är så allvarligt. Har ni frågor om detta så mejla till Kajsa Palmqvist, vår barnläkare, på nyhetsmorgon@tv4.se. Nyhetsmorgon@tv4.se. God morgon, Kajsa. God morgon. Det var ett tag sedan vi sågs nu. Är du med dig? Ja, men det var det. Ja, jag står här och har det bra med smoothies och så vidare. Det är så galet nyttigt här. Ja, alltså man får nästan något samvete. Ja. Men du, så här är det nu. Alltså det här med mat är ju någonting som jag tror att många föräldrar, de allra flesta, säkert både jag och du också har upplevt. Liksom, att ibland känner inte barn för att äta helt enkelt. Mm. Men från det till att det blir ett problem, om vi får kalla det så. Det är inte alltid så lätt att dra gränsen där, antar jag. Nej, jag tror att man kan säga, man definierar det olika också om man har olika mycket oro över detta. Men generellt kan man nog säga att oro och fundera runt, får jag i mitt barn tillräckligt mycket mat och rätt mat? Den oron tror jag nästan alla föräldrar har, ibland i alla fall. Och att liksom det krånglar så att man upplever som ett problem med familjen tror jag nästan alla är med om i någon fas. Mm. Och jag tror att det är så grundläggande som förälder att ens barn äter, att den här lilla människoungen överlever, att det sitter så djupt i oss att det är väldigt svårt att hålla tillbaka de känslorna. För det är nog det man ska göra, tror jag, nämligen, när ångesten slår till vid middagsbordet. Okej, ditt generella tips är att man ska liksom inte, i alla fall inför barnet, försöka göra en så stor grej av det då? Eller? Jag tror överhuvudtaget att om vi pratar om liksom vanliga, normala, i grunden friska barn, så tror jag, eller det är väl en allmän konsensus på något sätt, att det är man lättare skapar problem om man fokuserar väldigt mycket på liksom, nu måste du äta upp köttet, eller om du, alltså att man börjar liksom förhålla sig väldigt mycket till om det är bra eller dåligt. Och man rekommenderar ju generellt att man inte ska använda liksom bedömningar runt barnet och säga nu var du duktig som åt upp, eller du får efterrätt om du äter upp, eller ja, du åt ju inte så bra eller har mycket det kvar, utan mat är någonting man erbjuder och middagen ska framförallt vara någon slags samvaro. Och sen får man sitta där med sin, försöka hejda sin egen föräldraångest över att inget kött idag heller, ingen morot idag heller. Nej. Men tycker du att man ska ge efter då? Om man då inte vill äta kött, som du säger, eller man bara vill äta pannkakor, eller man bara vill, alltså, förstår du vad jag menar? Liksom, hur ska man agera i den här situationen då? Ska man ge efter för det då och göra pannkakor specifikt, eller bara till barnet då, när vi andra sitter och äter dillkött? Liksom? Nej, men jag tycker inte det. Utan jag tycker så att man får hitta någon slags medelväg där man... Det är ju så att många barn är ganska öppna för nya smaker fram till någonstans runt 1,5-2 års ålder. Sen blir de vad man kallar för neofoba, alltså de är fobiska mot allt som är nytt, väldigt skeptiska, kan bli skeptiska mot sånt de har ätit förut också och behöver smaka saker kanske 5-10 gånger innan de faktiskt accepterar en ny smak. Så är det ofta alltså? Det är ganska vanligt att det är så. Mm. Det är också i en ålder då barnen kommer sluta vara så där lite småbarns, liksom runda och generellt magrar av för att vara sitt allra magraste runt 5-6 års ålder. En 5-6-åring ska man liksom se revbenen på och ska vara liksom platt mage, och deras vikt i förhållande till deras längd kommer sjunka. Och då när föräldrarna ser det här, att de bara ett magrar ju och äter plötsligt bara några, kanske, det är inte så ovanligt att de äter så här 6 saker och inget annat. Nej. Och då tänker jag att man får se till att varje dags meny innehåller något av det som man vet att barnet faktiskt äter. Mm. Men att man mer har förhållningssättet, liksom var på bordet, kan du tänka dig att äta? Men inte börja laga parallella rätter, för då är man... Precis, då hamnar man i en tråkig spiral. Vi har fått in jättemycket frågor från tittarna, så vi kör igång här. Karin och Patrik Larsson skriver här. Vårt problem är att vår son på 4,5 år inte vill äta den mat vi andra i familjen äter till middag. Precis så. Men på dagis äter han alltid. Vi har provat allt ifrån att truga, muta, nonchalera och säga att han inte behöver äta den och den maten som serveras idag. Men vad är det bästa metoden för att få honom åtminstone att smaka på maten hemma? Det ser ut som han ska kräkas när vi någon gång lyckats få i honom det vi har gjort. Och han är ju 4 år då. Så ja, precis. Ja. Men han är ju i den här skeptiska fasen. Och det är tyvärr så att då behöver de smaka det jättemånga gånger. Ett 2-åring kanske behöver smaka det, eller 10 månaders ett par stycken gånger medan de här större barnen. Och då, man får sällan framgång med liksom att truga, tvinga, tjata. Utan på något sätt så... Då handlar det mer om att försöka hitta en ingång liksom från lust. Det kan ju låta otroligt käckt, men
försöka dra med barnen i matlagning. Försöka mer prata om vad vi äter men inte värdera det så mycket. Ja. För att det skapar bara mer av de här tvångskänslorna som gör att barnen ännu mer kniper. Ja. Vi har en fråga från Therese här. Hej Kajsa, har gått oroat mig länge för min dotters matvanor. Hon är 3 år och äter väldigt dåligt hemma. På förskolan säger de att hon äter både 2 och 3 portioner till lunch. Den sidan ser vi ju inte hemma då. Ja, det är precis det här. Ja. Hur gör jag bättre? Och där har vi ju det svaret då helt enkelt. Vi går vidare tycker jag. Men där tänker jag också att det är ganska vanligt att vi hör det. Folk frågar oss eller våra patienter frågar, men vad ska vi göra för barnet äter så dåligt? Och så frågar man, hur äter de på dagis? Ja, men äter de bra. Mm. Och då tänker vi så, okej, men då är det nog ingenting fysiskt fel på barnet. Och det är ju faktiskt egentligen en lättnad. Ja, men precis. För att då vet man att de är egentligen det är bara egna egot som ja, får att inte pappas kött. Men det är också väldigt stor skillnad att äta. På förskolan har de inte den. Det är runt, jag tänker att middagen och det som liksom står där på bordet mellan barn och föräldrar och den enda gemensamma måltiden oftast i ett modernt familjeliv. Ja. Det är ju så mycket annat än mat. Så jag tänker att de relationerna är mer komplicerade på gott och ont. Och det behöver inte vara att det är så himla stort problem. Men, nej. Men, ja. Vi tar en till från Rebas. Min son är 3 år och inte alls förtjust i mat. Han vill till och med han vill inte ens sitta vid köksbordet. Vi har provat olika metoder men det funkar inte. Det enda som gör en stilla det är iPaden. Men vi har valt, ja, precis. Men vi har valt att inte ha den då. Och det är lika illa på dagis också. Ja. Ja, där hade vi ju... Det hade varit lättare om de inte sa på dagis också. Ja. Men jag tänker igen det. Att det är jätteviktigt att man försöker göra måltiden till trevlig och att det är lugn och ro. Mm. Och att man kanske måste fundera på vilka tider man äter. Att det ska vara hyfsat innan man är för hungrig och trött. Eller barnen är för hungrig och trött. Men där skulle jag nog mer fundera på liksom, hur får vi barnet att tycka att det är trevligt. Det måste vara trevligt runt bordet. Annars så det andra spelar mindre roll då. Precis. Jag ska se, vi har fått in massor med frågor, det gäller bara och nu ska vi se här. Vad vi får här. Precis. Hej, vår son är 11 år och lever på yoghurt. Är det ett problem? Han är smal. Ja, alltså det är klart att återigen att barn är väldigt så där selektiva och väljer få livsmedel är ju okej så länge de i alla fall har något från alla kategorier. Ja. Det är ju yoghurt är ju bra på många sätt. Det är både protein och där är det en mjölkprodukt i grunden och en del vitaminer. Men det är klart att det är längre måste man ändå i sig det ska in annat andra, också. Andra saker också. Ja. Ja. Men där kommer vi till det här med längd- och viktkurvan. Att barn håller på så här trixar i perioder, det är liksom okej så länge de verkar friska och pigga och välmående. Och så länge de inte tappar för mycket på sin vikt och sen senare då längdkurva. Mm. Vi har med oss Hanna Göransson idag som är bloggerska och kokboksförfattare. Ja, du har hört om problem här för barn som har problem att äta. Så har du några bra tips på några smoothies eller någonting sånt i kanske mer flytande form som skulle kunna funka och vara lockande? Det har jag. Många barn tycker att det är roligt att vara med och göra smoothies och få hjälpa till och mixa och sådär. Så det är en väldigt bra grej för barn att äta grönsaker. Här har jag bland annat en smoothie på päron, banan, bladspenat, citron och vanilj. Oj, det låter gott. Väldigt, Kajsa, du får prova det. Jag smaka på det. Varsågod. Och sen så har jag även med mig en nyponsoppa och en blåbärssoppa. Den var jättegod. Vad bra. Mm. Vad var det i den här igen? Sorry. Päron, banan, vanilj, citron och så lite vätska vatten bara för att få konsistensen. Då. Mm. Och inget tillsatt socker. Det är bara bananen som är så... Och päronet också. Kajsa, kan det här vara alltså just den här typen av mat? Att få barnet att komma in och få lite roligare att äta och vara med och så? Ja, men det tror jag också att man får vara lite pragmatiker och tänka att då åt inte du så mycket av, du åt lite av pastan men inte så mycket av köttet och grönsakerna. Och sen följer man upp med en efterrätt som är en nyttig smoothie. Mm. Och kanske en mellanmål där man så smyger in lite leverpastej på mackan. Och så att man tänker att kanske inte över måltiden, kanske inte över dagen, men över veckan har man fått in liksom, proteiner, kolhydrater, liksom frukt och grönsaker. Och att alla barn tycker inte så mycket om grönsaker och då får man kanske leva på frukt ett tag helt enkelt. Men man kan smyga ner en selleri. Nävbladsfenat i en smörj. Ja, men precis. Anna, vad har du mer för något att föreslå där? Du ställer fram 2 glas till. Ja, det är en blåbärssoppa och en nyponsoppa. Ja. Det är sånt som barn brukar gilla alla gånger. Och i blåbärssoppan så är det faktiskt också mixad bladsfenat i där. Det går att gömma grönsaker här i och även så är det lite morot i den här. Så att det liksom är väldigt lätt att försöka. Och kan man skicka med på utflykten kanske när man ska iväg och göra såna grejer. Hör ni där hemma? Det går att gömma grönsaker. Ja, det är precis. Man ska inte luras dock, men jag tror också att det här är bra därför att man kan mer så att säga men gud vad kul, vi har avsmakning och vi funderar varför smakar det här så här, vad är det detta?
att mer förhålla sig som vad upplever vi, vad ser vi, vad luktar vi, smakar vi, och inte värdemässigt så. Det här är bra att äta, det här är dåligt att äta, det ska du äta, utan mer försöker mer tänka så som man själv vill smaka av spännande nya saker. Precis. Jag tror inte man ska upprepa det fem gånger liksom, innan man gör. Jag tror inte man ska underskatta det hela, att barnen får vara med och mixa lite och brusa och låta dem förskära lite och sådär liksom. Det vet man också, att få vara med och handla och sen laga och ha det här engagemanget i vad man gör och vad man bjuder på. Ja. Är verkligen. Tack så mycket för att ni kom hit.